god morgon. Igår var det inte så mycket mer efter vi bakade pizza. Jag gick och la mig rätt tidigt, så nu efter att ha sovit i drygt 12 timmar så känner jag mig mycket piggare. Nu köper vi lite frukost. Får se vad vi hittar på idag. Pokémon-event. Pokémon. Det kan det bli. Och lite bad. Det är alltid lika spännande när man är utomlands. Här står det att det är yoghurt. Ja, förmodligen utan smak, men det är typ filmjölk. Så det, men det är gott med. Men man vet aldrig riktigt vad man köper. Det är som vi ska göra nacho deluxe ikväll. Och gräddfil, det finns ju typ inte här nere. Så vi hittade två olika yoghurt där. Så vi får väl smaka vilka som passar bäst till det här. Det kanske är filmjölken som passar bäst. Ja, och nu har österrikarna åkt hem. För de har paketerat in sin husvagn. Förmodligen för solen. Men hemma i Sverige säger man ju att man inte ska göra det. Men ja, jag vet inte. Möglar. Ja, det möglar hemma. Men det kanske inte är samma luftfuktighet här nere, så att det inte gör något. Jag vet inte. Då är Pokémon-eventet igång och det kommer hålla på nu i 8 timmar. Så det blir väl lite sitta här, Pokémona, gå ner och ta ett dopp, Pokémona. Det var dopp. Inget dopp. Nej, skiter i det. Catch them all. On invite. Vi bjöd ju våra grannar slovener på pizza igår. Så då kom de med lite hemmagjord kolgryta, tror jag, med surkålsgryta med bönor. Nu var den slut innan jag hann att filma, men där är den. Var den gul? Vi körde upp en bil här bredvid oss och så kollade runt dit och så helt plötsligt så fick vi en hoppar bredvid oss. Så ja, vi får se om det blir bara kalas idag, eller jag tror det. Det känns som att det är kalas för barnet i huset eller något. Men vi får se hur länge det stojas ikväll. Vi ska gå ner och se om vi kan få till det här med se vattnet. Bergsvattnet som är så kallt. Här är det svinkallt. Eller inte svinkallt är det inte, men det är jättesvalkande. Men jag återkommer när jag har hittat rätt plats. Och där ligger Emilin. Det är svårt att se. Men vattnet har liksom en annan... Man ser liksom att den är kallare. Och det är tydligen bergsvattnet som kommer ner. Vi får se sen på när vi flyttar mig hit kanske. Det blir lättare att se. Jag håller på att stoja här bredvid. Här borde man se det rätt så tydligt. Skillnaden på temperaturen. Vi får se om det blir något på film. Det är någon som fyller år. Det är därför hopparen kom. Så nu håller han på. Jag är lite fyrverkeri. Eller tänder någonting där ute på själv. Kommer personer i vägen precis. Of course. Här har vi det på kvällen. Nu fick vi hoppborgen, men det brukar vara rätt så lugnt och skönt nu här på kvällen. Det var sista fyrverkerien, verkar det som de smällde av såklart. Så jag missade den. Men det var trevligt. Emil var lite dåligt idag, så idag sitter jag och redigerar ihop lite fler filmer. Förmodligen så var det en liten basilusk som jag hade fått i magen. Vi får se hur han mår imorgon. Hoppas på att han mår bättre. Vi stannar här en dag till. Det är lördag. Vi kanske åker måndag. Vi får se lite. Vi har inte riktigt bestämt oss. Men ja, vi får se vad som händer.
där tänder de av en liten till. Det är några smågrabbar som håller på också. Det är inga föräldrar som ser i närheten. De kanske står längre bort. Det var också tre grabbar som åkte ut på en båt och tände de andra. Utan flytväst, ingenting. De kan ju ha varit 10 kanske, 10-12. Så, god morgon. Idag är Emil på benen igen. Hyfsat i alla fall. Ja, det har varit tråkigt nu. När båda två har varit sjuka där ett tag. Men ja, det blir så ibland. Vi stannar här idag också. Förmodligen imorgon också. För sen kommer ett litet regnoväder ser det ut som. Och ska vara i hela Kroatien. Så vi sa att vi kan lika gärna kanske stanna här. Vi har inte riktigt bestämt oss. Vi får se. Jag har badat lite. Solat lite. Ja, det är fint väder idag med. Det är bra. Jag kommer äta upp dig. Han lever. Vi fick en sån där trevlig sex. Jag ser lite äcklig ut. Det ser ut som de har ett ansikte på baksidan. Det blir en sån här mördarsyssa. Kommer hoppa på dig. En pungsyssa. Ja. Lite fascinerande också. Ska vi se när den hoppar på Emil. Då kommer jag skita ner. Om den hoppar på dig? Ja. Det har du väl gjort hela datten. Emil har varit lite magersjuk. Lite dålig magen. Som jag var också häromdagen. Men Emil hade mer att det kom från andra hållet. Lite mer rinnigt. För att det är bättre det egentligen. Än att spy. Ja, det är hemskt. Hemskt att spy. Nu när Emil är på benen igen. Det vart en nacho deluxe. Ja. Det blir enkelt och gött. Tyckte det är lite köttfärs. Vi skulle gjort det här igår. Men eftersom Emil mådde lite dåligt så orkade vi inte. Så det var ingen middag igår. Så det var det idag. Så vi la in det i kylskåpet. Lite grönsaker. Sen tror vi att vi hittade typ någon liknande crème fraîche. Nej, gräddfil. Gräddfil, fast det smakar. Ja, någon. Yoghurt. Fräsch gräddfils variant. Gjorde en liten portion idag. Ja. Det räcker bara för oss två. Sen hade vi lite taco sås kvar. För en fräsch fräsch. Ja. Och solen är på väg ner. Och så nu börjar det bli behagligt ute. Och in. Och in. Vi har Asien på fortfarande. Eller har haft på den hela tiden. Men den pallar ju inte riktigt med. Just nu är det 32. Ute. Eller nästan 33. Och 29,6 inne här. Men kollar man här borta på Asien så är det 28. Nu har vi tagit bort dörren också. För att se om vi kan få bättre spridning på allting. Så den har vi stående här så länge. Tills vi, och den ligger Emils kallingar. Men vi ska prova bara i natt och se om det blir någon skillnad. Om det blir bättre. Så nu blir det lite middag. Nu sitter vi här och har... Det är så synd om att... Emil är ju som sagt på benen igen så, och jag redigerar lite filmer. Så nu håller Emil på att kolla igenom de filmerna som jag har gjort så att det ser bra ut. Jag försöker få i mig ett glas rödvin. Ja. Jag har varit tvungen att blanda ut med cola idag för att ens få i mig den. För att det bara inte går inte. Stackars du. Jag måste försöka. Måste ha ett glas rödvin, ja. Annars är det inte det är semester. Så har vi lite lampor, vi har fått lite grannar att
italienskt par. Och sen har vi ett par tyskar som också har satt upp en myspisbelysning där borta. Åh, oh, fy fan. Har inget gett? Nej. Nej. Då kanske jag ska hålla det till matten. Aldrig livet. Oj, det åkte blåljus. Nej. Den 31 ska det bli fullmåne tydligen. Det ser ju inte ut som det är just nu. Vad är det då? 26. Men vi får se om det blir någon fullmåne då.